Mark Delmas öppnade dörren till cockpiten och tog ett djupt andetag. Han gick in med lugna steg, hälsade på mekanikern och satte sig på sin plats. Klockan var 6 på morgonen. Utanför var det tyst, bara en lätt blå himmel över Paris. Han kände samma känsla varje gång när han såg framför sig resan som skulle börja. Paris till New York. Mark var kapten på detta flygbolag sedan 10 år. Han älskade rutinen innan ett flyg. Varje gång en annan resa, en annan historia. God morgon, Jean, sa han till sin andra pilot. Jean låg tillbörlig baka och började kontrollera instrumentpanelen. Mark satte på headsetet och lyssnade på radiokommunikationen från flygplatsen. Allt lät normalt. Han öppnade sin checklista och gick sakta igenom varje punkt. Han tittade på bränslemätaren, höjdinställningen, lampor och all elektrisk utrustning. Mark kände sig säker. Teamet var erfarna. Han litade på dem alla. Vädret rapporterades klart hela vägen över Atlanten. Mark såg ut och tänkte på de 100 passagerare i kabinen. Kvinnor, män, unga, gamla. Alla med sitt eget mål, sin egen historia, sin egen oro. Han kände det tunga ansvaret över deras trygghet. Flygvärdinnan stack in huvudet. Passagerarna är redo, kapten. Mark nickade. Han tog mikrofonen och hälsade resenärerna. Välkomna ombord. Vi flyger till New York och beräknas landa klockan 11. Vädret är bra. Vi önskar er en behaglig resa. Jean signalerade att alla system var klara. Mark fick klartecken från tornet. Han manövrerade långsamt ut planet till startbanan. Pulsen ökade en aning. De började rulla. Accelerationen kändes i hela kroppen. Markens vibrationer försvann när hjulen lättade. De steg sakta mot molnen. Paris försvann under dem. Han såg horisonten. Allt såg harmoniskt ut. Instrumenten visade stabila siffror. Han lutade sig bakåt och smålog mot Jean. Här i luften kände han sig hemma. Så hördes ett svagt metalliskt ljud från vänster sida av flygplanet. Mark rynkade pannan och satte ögat på varningslamporna. Det var någonting som inte stämde. Plötsligt började en röd lampa blinka på vänster sida av panelen och ett starkt pipljud fyllde cockpiten. Vänster motor, kraftförlust, ropade Jean. Marks hjärta slog snabbare, men han höll rösten stadig. Han nickade, la handen på ratten och granskade mätarna noga. Pipljudet fortsatte. Han såg att oljetrycket sjönk på motorn. Bekräfta motorfel vänster sida. Håll kursen, Jean. Jean såg på honom och svarade kort. Ja, kapten. Mark drog in syremasken närmare, även om det inte behövdes ännu. Han tog snabbt ut sin nödchecklista och började läsa högt. Tryck, bränsle, temperaturer. Jean läste av instrumenten och rapporterade. Temperaturen stiger, trycket sjunker. Mark visste att det var allvar, men visade inget förskon. Han släckte varningslampan tillfälligt, men lät alarmet ljuda så att de höll fokus. Han tryckte på knappen för att tala till kabinpersonalen. Uppmärksamhet! Vi har en indikation på ett tekniskt problem. Följ procedur och informera passagerarna om att stanna kvar på sina platser. Han bytte snabbt till radion. Paris kontroll, här AF 303. Vi har ett motorproblem, vänster motor. Fart och höjd stabil,
Ber om instruktioner och prioritet. Rösten från kontrollen besvarades genast. AF 303 mottaget. Behåll nuvarande höjd. Återkom om mer information. Inne i planet hörde Mark hur solet i kabinen tystnade. Genom dörren såg han en flygvärdinna stå precis innanför, stel och vit i ansiktet. Han gav henne ett kort tecken att allt är under kontroll. Jon fortsatte läsa från nödlistan. Bränsleventil stängd, motorn svarar inte. Mark lutade sig närmare instrumentpanelen, tog ett djupt andetag och försökte känna styrkan i maskinen genom fingertopparna. På panelen blinkade ytterligare 2 lampor. Han höll nerverna i styr och fokuserade på informationen framför sig. Vi måste följa protokollsjon, ingen improvisation nu. Jean bläddrade vidare i manualen, letade efter nästa steg. Mark sträckte sig efter mikrofonen till passagerarna. Detta är kaptenen. Vi har upptäckt ett tekniskt problem, men situationen är under kontroll. Vi informerar er så snart vi har mer information. Innanför bröstet kände Mark en tryckande tyngd. Han visste att varje sekund var viktig. Siffrorna på höjdmätaren ändrades inte. Flygplanet höll kursen rakt mot Atlanten. Panelen blinkade fortfarande. Samtidigt hörde han flygvärdinnan prata med någon i bakgrunden. Inget hördes nu annat än de återkommande pipen från varningssystemet. Mark satt tyst och studerade panelen. Handskarna blev fuktiga trots kylan i kabinen. Han vände sig mot Jan med låg röst. Vi måste försöka starta om motorn. Ron nickade kort. Solet från kabinen ökade. Folk viskade oroat. Du tar checklistan, jag gör manövrerna. Mark la handen bestämt på reglaget. Han såg snabbt mot dörren där flygvärdinnan väntade på besked. Ge passagerarna lugnande information, sa han lågt till henne. Sedan slöt han ögonen ett ögonblick för att samla sig. Mark vände blicken mot vänster motor och tryckte in knappen för bränsletillförsel. Jean läste. Bränslebrytare på, pump på, motoromstart försöksläge. Fingrarna darrade. Utanför rutan såg han bara moln och ett oändligt grått hav. Radion sprakade. AF 303, Paris kontroll. Behöver ni assistans? Mark tryckte mot örat och svarade. Vi försöker omstart. Begär kurs mot närmaste flygplats. Svara snabbt. Jean markerade platsen för Shannon på sin karta. Cockpiten vibrerade lätt. Mark vred om reglaget för motorn och kontrollerade temperatur, tryck och bränsle. Ingen reaktion. Han växlade till reservsystem. Varningslampor slocknade och blinkade igen. Han lyssnade efter minsta förändring, men det enda som hördes var pipandet. Flygvärdinnan öppnade dörren på glänt. Ska jag förbereda nödingångarna? Viskade hon oroat. Nej, håll rutinerna. Meddela personalen att vi sänker höjd enligt instruktion. Hon nickade och stängde försiktigt igen. Jan, övervaka höjden och fallhastigheten. Informera kabinen vid förändring. Jean pekade mot skärmarna. Vi tappar lite höjd, men farten är stabil. Mark kände hur ansvaret pressade mot bröstet. Han bytte radiokanal och bad om prioriterad landning på Shannon. Under tiden övervakade han varje siffra på instrumenten och försökte höra på besättningen. Jean signalerade att alla var bältrade. En ny våg av pipljud fyllde cockpiten.
Mark fokuserade igen, aktiverade sänkt stighastighet, förberedde flygplanet för kontrollerad nedgång utan att tappa greppet om maskinen. Han styrde långsamt spakarna medan han höll ett öga på bränslenivåer. Plötsligt blinkade en lampa till vid vänster motor. Lampan på vänster motor blinkade först försiktigt, sedan allt starkare. Mark tog ett djupt andetag. Han följde checklistan punkt för punkt med ett lugn han knappt kände själv. Sheen höll fokus på höjd och hastighet, uppmärksam på minsta förändring. Vi försöker igen. Mark vred sakta på reglaget, lyssnade på motorns pådrag. Först hördes bara vinden genom kabinen. Plötsligt små vibrationer. Motorn hostade till och började sedan snurra. Ett dovt mullrande fyllde cockpiten. Alla indikatorer visade grönt. Mark och Sheen såg på varandra. Vi har kraft! John låg lättat men nervöst. Mark höll kursen och koncentrerade sig. Motorn malde jämnt, men fortfarande tog han inga risker. Han kontaktade Shannon Tower. AF 300, motor åter igång, begär omedelbar nödlandning. Radion svarade genast. Ni får landa direkt. Bana 37 fri. Mark visade tummen upp mot flygvärdinnan genom dörren. Hon återkom snabbt med ett leende och en lätt skakning på huvudet. Passagerarna sitter tysta. De litar på er. Planet sänkte sakta höjd. Sheen följde noga hastigheten. Landeväck kan vara hal. Vi tar det lugnt. Mark nickade tyst. Han gjorde landningsproceduren exakt som i träningarna. Händerna darrade inte längre. Allt var rutin nu. Ställ in klaffarna. Hastighet 190. Jean tryckte på instrumenten och kontrollerade alla data. Mark förberedde planet för insvängning mot landningsbanan. I kabinen var det tyst, oväntat stilla. Luften ovan marken var fuktig. Regn strilade på fönstren. Planet närmade sig bana 37. Mark sänkte stället. Kände hjulen låsas. Bromsarna förberedda ifall något skulle hända. Nu landar vi, sa han lågt till Jean. Jean svarade med ett kort. Lycka till, Mark. Mark styrde planet rätt in på banan. Väldigt sakta sjönk maskinen. Motorn höll. Hjulen slog i marken med ett dovt ljud. Mark bromsade bestämt men försiktigt. Planet rullade ut på banan och saktade in. Jean jublade lågt. Vi klarade det. Mark låg svagt. Han ropade ut till kabinen. Välkomna till välkomna till Shannon. Ni kan sitta kvar tills vi ger signal. På marken väntade räddningstjänsten. Flygpersonalen öppnade dörrarna. Passagerarna steg av i lugn följd. Någon grät, andra pustade ut. Mark satt kvar i cockpit en stund. Han lyssnade på Sheen som tog emot gratulationerna via radion. Hjärtat slog lugnt men hårt. När kabinen blivit tyst såg Mark ut genom fönstret. Han kände hur svetten rann. Bilderna av händerna på reglagen, checklistan, Jean vid hans sida. Han visste nu. I krisen krävdes kyla, noggrannhet och förtroende mellan människor. Tack vare det var alla i säkerhet. Han reste sig långsamt, tog sin väska och gick ut till ljuset på flygplatsen. Hans steg kändes tunga men lättade, som om han lämnat något bakom sig och fått något nytt.